längst ner verkar han vara. Ja, han var förut. Mm. Fan, själv kanske är bra så man kan bocka av dem. Men det funkar ju hyfsat bra som vi körde sist i alla fall. Ja, de på samma ställe där vi... Ja, jag kan öppna med Hibana lite hål i väggen. Ska vi göra samma igen alltså? Ja, men jag kan öppna lite hål i väggen där. Slipp du gå fram. Ja, de har elat den väggen nu. Okej, okay. Ja, men vi har Thatcher. Jag har Thatcher. Se upp för spawn, piken där nu, samma ställe. Oh jäkla. Ring bakom mig, Hennes. Jag har koll på mina fötter, ja. Oj, de har killhåll där uppe, passa. Uppe i på ping där. Ja. Yes. Kan du hålla? Ja, bra. Okej. Okay. Jag tog han i killhålet. Ja, bra. Jag kan hålla där uppe. De sköt igenom här förut. Har ni tagit kameran? Han står inne i rummet längst bort där. Nej. Ett fönster bredvid dig, Januari. Ja. Där tog han. Ja. Han slog i dörren här. Så att de inte kommer ut. Nej. Va? Dock är inne på rummet, det högra rummet när du tittar genom dubbelväggen. Okej, okay, han har boostat sig själv. Det är två stycken där inne. Nej, fuck! Men alltså, vad fan? Och slå på de här fönstren som är ovanför mig. Han är högst upp där i januari i det rummet. Ja, se. Ja. Fan. Ja, ah, vad fan, var ska jag komma fram? Det är frågan. Ingen aning om fan ska 30 bara sekunder göra. Ja, vänta. Fjusa annars. Vi har en capcan fälla på dörren här. Jag har sett att jag har täckt den. Jag måste ha cover nu. Jag kan bara kolla där liksom. Det är lite nice. Jag försöker. Jag har Mira här. Bra. Dock är inne i bikers... fan inte. Bra, Neuser. Neuser var med nu. Han var där för. Backa ut annars, Neuser. Dock är i... Där rummet, ja. Där. Neuser. Jaha, det är den sista. Ja, jag har han på kameran här. Ja. Pinga då. Det är någon... Han står till höger in där nu. Nu kommer han. Han är bakom i korridoren. Kom fram nu. Han kommer. Nej, han är bakom diskbänken. Ja. Bra. Nice. Boys. Jag har ingen väg. Ja, jag har den. Var ska du ha vägg? På pingen här. Ingen lucka ska upp så vi kommer fram och blocka det. Op 4 has located a bomb. Den här luckan är ju bra. Fan, jag hinner inte sätta den här väggen alltså. Jag hör dem. De kommer ifrån... Från södra sidan.
Oj, upp. Öppna här. Ja, det är väldigt mycket öppet överallt. Han kommer nerifrån gatan. Kommer här borta nu. Jag har hålet. Jag måste få hjälp här borta. Måste få hjälp nere på objektet. Ja. De kommer i meter armar. Jag hoppar ner hos dig, Neuser. Jag hoppar ner till dig, Neuser. Ja. Eller vad säger jag? Akta Wiz. Han är i armory. Jag kan smoka in där. Jag springer förbi nu. Ja. Jag måste byta position. Åh, jösses, vad öppet det var där. Ja, det är sjukt öppet. De kommer från tappen högst upp. Här, du får en pil. Tack. Ja, koll där, så att de springer ut där, så där. Oj, så har du koll i köket här nere? Nej, jag var tvungen att flytta på mig. Jag är i köket. Ja, men var kommer han i tappuppgången? Tappuppgången här där jag drog. Ledge. Är han inne redan? Ja, han är inne. Han är i tappen. Ja, det är han. Av någon. Han är fortfarande här på ping nu. På ping nu. Det kan vara inte bra. Ja, var det chill nu på den sista? Sved tar jättelite till. Var är han? Ja. Ja. Där. Så jävla skönt. Watching Wiz. Jaha.